Hej allihopa! Jag spelar in den här liten röstmeddelande för att ni ska gissa vilket land jag kommer ifrån medan jag pratar och samt vilken typ av dialekt som jag har. Jag är snart 22 år gammal och jag jobbade som administratör på ett stort sjukhus i hemlandet. Jag har lärt mig det svenska språket sedan jag var typ 15 år gammal. Jag var ju ganska intresserad av det svenska språket och till och med Sverige helt enkelt. Jag vet inte varför, men det är bara som det är faktiskt. Um, jag gick till Sverige antal fyra gånger nu. Och min första dag i, i Sverige var på en familjesemester i Göteborg, där jag kunde inte ens svenska. Och det var i året. 2014. Men andra gånger i Sverige gick jag där själv och spenderade min tid med att träffa nya människor i krogan och i stan. Det har jag gjort och höll på med innan pandemin startade. Och jag har precis fyllt 18 år eh, när pandemin startade. På min fjärde gång där jag reste till Sverige insåg jag att jag måste flytta här till Sverige. För att jag ska kunna utnyttja mig av det, här, av det svenska språket så måste jag vistas i Sverige. och Tyvärr, där jag kommer ifrån går det inte att kunna prata svenska med folket hela tiden. Vi har inte svenska som andra språk här och är det är ganska ovanligt att lära sig svenska här. Vanligtvis så lär man sig spanska eller franska i skolan. Jag vill förbättra min svenska vidare än att jag redan kan. Jag vill förstå för svenska och det ska gå mycket, mycket smidigare på plats om jag skulle vistas mig i Sverige.